Du tittar på Vakna med Energy. Tillsammans med Daniel Nylén som är här för att han har skrivit boken Prinsessan Madeleine. Vi undrar ju såklart också då, vad får vi reda på i den här boken som vi inte redan visste? Oj, ni får reda på en hel del. Framförallt så får man reda på lite grann om hur hon är som person. Så det finns så enormt mycket skildringar kring Madeleine i veckotidningar och i andra böcker där den här liksom klischéartade bilden av en prinsessa växer fram. Men här får man veta att hon bland annat aldrig har gillat uppmärksamhet, precis som pappa kungen. Hon skyr journalister. Hon har stor humor, men är ganska passionerad och hetlevrad, så att hon har ett kort temperament. Om man träffat henne ute någon gång när det inte riktigt har gått som hon vill, då kan hon explodera riktigt ordentligt. Men vad händer om du kommer fram så här, utan att ha bokat någon tid och bara säger hej Madeleine, får jag ställa några korta frågor? Hur reagerar hon? Ja, då fryser hon till lite grann, för att hon är inte speciellt van vid att möta journalister, och det har lite grann med hennes uppfostran att göra. Victoria har ju hela tiden liksom fötts in i rollen som blivande monark och tronarvinge. Hon måste klara pressen. Så där har ju hovet varit väldigt bra att ta hand om Victoria. Men Madeleine lever ju ett mycket mer fritt liv än exempelvis Victoria. Det vill säga att hon har ju under många, många år kunnat gått fritt på Östermalm utan säpovakter vid många tillfällen. Och blir du mer tillgänglig. Så att, det beskriver jag i boken också lite grann, hur den där känslan uppstår. Att plötsligt så står det två okända män där, varav en är reporter på Expressen och en annan är fotograf. Och så ska man helt plötsligt börja prata om sitt kärleksliv när man är 17-18 år gammal. Och det är inte så lätt. Det är alltså. Inte så lätt. Nej. Många snygga bilder. En bild är ju då, har ju blivit väldigt uppmärksammad. Och det är ju den här Chris-bilden bland annat. När han pekar finger åt fotografen helt enkelt. Vad säger du om den? Det är ju en klassiker. Jag kunde ju inte låta bli. Även om det där är lite kaxigt kanske att ta med en sån bok om prinsessan, så är det ändå på något sätt en klassiker. Den där är tagen på Manhattan. Där står hon och vinkar. Ja, jag tänkte det, men byt något inte bild nu då när vi ska prata om den här bilden. Du kände nu gick vi. Det var ingen bra reklam för honom, kände jag. Men jag är nyfiken på den här bilden, för den har upprört lite. Ja, den har upprört, och anledningen är ju att den är tagen så långt som ungefär ett och ett halvt år efter att de blev tillsammans. Jaha. Så Chris har haft ganska lång tid att fundera på vad det innebär att vara tillsammans med en prinsessa. Den andra aspekten är att pekar man finger till någon i Sverige, ja, det är förvisso inte speciellt trevligt. Men i de anglosaxiska länderna, där de är väldigt kutymartiga och sådär, som England och USA, så är det där en så enormt grov skymf. Just det. Så att det är egentligen det värsta du kan göra mot en person, det är att höja fingret. Mm. Det är en nivåskillnad jämfört med svenska mått. Och jag tog nog med den lite grann för att tala om för Chris att gör man så hamnar man i en bok. Live i Kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.